Som begejstrer dig rent personligt ved dans, når du har kunne vælge meget scenekunst. Lidt mere specifikt om, hvad det er, det giver dig, når du oplever det. Altså, jeg personligt leter jo altid efter liksom, urgency. Og det betyder liksom, at det er vigtigt. Og for mig, jeg svävar i det begreppet også. Det handler rätt mycket om, det behöver inte vara min urgency eller ens konstnärens urgency, men urgency måste finnas i verket. Det ska kännas som det är viktigt. Och om det är viktigt så förmedla det. Det är då jag träffar det som är universellt. Det är det som gör de stora till de stora, skulle jag säga. Och det är utifrån mitt perspektiv. Sen är det där med den andra intelligensen. Det är också det att det inte är min intelligens. Jag är själv, som jag säger, textmänniska. Liksom. Och den där kroppsliga intelligensen, den pratar med mig på ett sätt som jag inte förstår. Men det är så direkt, mycket mer direkt än det kan förmedlas i andra konstformer. Och det kan jag inte riktigt beskriva vad det är. Men det är någonting, det är det som gör att jag jobbar med dans idag. Och det är också, tror jag, det som är med konst, som vi alla vet som liksom är berörda av konst, det är ju, det går inte, alltså att det riktigt komma till kärnan med varför det är viktigt, det går inte riktigt att. Nej, att det obeskrivliga må gärna finnas i rummet, och man säger att jag kan inte förklara det här. Och jag har sett människor med föreställningar som jag har presenterat bryta ihop fullständigt, och de kan inte förklara varför. Det var bara det största som har hänt dem i hela sitt liv, och de vet inte varför. Det tycker jag är den bästa förklaringen man kan få. Trots att det inte är en förklaring. För det är kärnan. Det är urgency. Och den är förmedlad. Det var rent. Liksom. Det var konst.